Hejdå. Hejdå. Jävla. Dör då. Nu har jag sagt. Men jävla fan. Det var inte ens headshot. Hejdå. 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 Nej. Holy balls. Men dö då. Ge fan då. Hejdå. Yeah, den... Kom igen nu då. Yeah. Jag ser dig fortfarande. Jävla dö då. Men alltså, är du seriös? Va? Va? Kom igen då, headshot, men fan! Går det för dig? Men vad? Det går bra, vadå? Hur fan fick du mig där? Ja. No comment on that kill. Kom igen. Ja. No comment there either. Ja, kom bättre än den här jävla skiten. Hejdå. Nej. Nej men... Yeah. Bitch. Jag sköt på dig. Ja men du måste skjuta huvudet också. Men jag gjorde ju det. Jag hade siktet på ditt huvud. Jag tycker, alltså, vad är det för fel på spelet? Så. Get on, son. Okej, dad. Du kommer gå där, du går den vägen. Ja, där är du. Hejdå. Det jävla ljudet bara drrrr. Det är 2v1 nu. Ja. Tjo. Tjo tjo. Hej hej. Går det? Jag kör på en kväll, det går skitbra. Bra. Hej, okej. Hej. Hej, Patrik. Tja. Jeffe Ekström, vad fan är han? Dör de inte? Oh my... Jävlar. Vadå? Nej, jag vet inte. That rage. Nej, det var en mök. Nej. Fuck that game nu. Jesus. Och livar du? Ja. This has been Zero Phoebe, I'm out. Peace. Ja.